Det har inte ens gått ett år sedan de stod här inne som förband till Justin Biebers 3 Sverigekonserter. Ändå har de lyckats vinna en Grammy som årets innovatör och sålt ut Annexet inför deras första egna turnépremiär någonsin. Det här är Rockbjörnen Backstage och idag hänger vi med... Freestyler! Betyder allt för oss och vi betyder allt för dem, så det blir som ett ganska bra band mellan fansen och dem. De sjunger bra och ja, de är snygga och de är väldigt duktiga på olika saker. Alltså Omar är duktig på att sjunga och han är duktig på parkour, tror jag väl. Alltså deras personlighet och så sen deras, alltså, deras närhet till fansen och att de är otroligt duktiga på dans och sjunga. Och att de är otroligt snälla och roliga. Nu är det dags att lämna fansen utanför och gå backstage till killarna, så häng på här. Grabbarna har soundcheck som vi kan se här uppe. Attackerar och sen kör. Du kommer ju komma runt, du har gjort det så många gånger. Men grejen är att jag börjar precis längst bak, det går inte att ta sig längre bak. Och så kör du. Varför ska jag göra det? Du får ta ett steg fram, kolla. Jag har ett förslag om du inte vill passa direkt här, att vi går och passar på mattan först. Och sen så går vi hit och passar, om du känner att det är läskigt att passa. Fan. Det är lugnt alltså, du kommer klara så jävla bra. Vad är det? Tänk på att du kommer sätta dig. Gör en sån här kort omlopp, Becke. Börja här, så ett steg bak och så. Fokusera på vad du ska göra bara. Du kan inte köra ner, du kommer slita ut sig. Han måste komma nu. Akta, jag bekar på en sajt. Hur känns allt? Oj, det känns bra. Men lite pirrigt är det ju såklart. Det är det väl alltid, men det är bra för då spänner man sinnena lite. Swag. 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 Vad är det du håller på med nu? Nu håller de på att fixa scenen så att den är helt klar. För sen ska vi köra ett genrep. Och sen så är det föreställning. Känns det som att allting är på plats? Det känner ni? Ja, eller ja, du ska inte ljuga. Det är väl lite grejer som man är lite osäker på som vi ska testa nu på genrepet. Alltså hela breaket satt inte. Ja, men det är skitbra, vi kör det en gång. Ja. Kan vi köra med musik? Men ska vi köra röken en gång? Nej. Okej. Okay. Hey, what's that noise? Pågår det folk har väntat i dagar på. Vem har jag träffat? Det är folk. Ja, tja. Hej. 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 Är det bra? Ja, det är bra. Det är bra. Hej. Shit, det var 5. Igår var de där. De som var först i kan. Det är fan bra. Grattis Klara. Klara på 10-årsdagen. Önskar oss eller... Hej Klara! Grattis på födelsedagen. 10-årsdagen. Felix, jag älskar din tröja. Alltså det här är helt galet. De här kommer storma stället, det kan vi ju konstatera att de kommer göra. De är våra idoler, så jag älskar dem så mycket. Man får faktiskt skriva dem. Thank you.
tankarna är väldigt samlade, skulle jag säga. De är inte ute och far. Aj, vi håller på att värma upp. Nu har jag jackat på vatten här. Vi håller på att värma upp. Jag är inte nervös. Jag är väldigt låg nervös tröskel. Jag är på 2. Men det kommer när vi går in i arenan. Jobbar? Ja. Är ni klara? Ja. Så jäkla taggad. Det viktigaste av allt. Ha bara jävligt kul, för det är det som syns. Oj! Det har du väl aldrig sett. Dämpa ljuset. Det gick så snabbt. Alltså, helt seriöst, det känns som en kvart. Ja. När vi bara drog igång sista låten och bara, ja, ah, men det har varit fantastiska ikväll, så jag bara, men alltså, vi kan ju inte ha kört en timme. Alltså, jag bara, det här är de vi jobbar, men vi måste köra längre, det här går ju inte. Och det var bara så jävla emotional och bara, åh. Det blev verkligen en emotion, alltså, man var så jävla nära på att gråta. Och jag grät upp. Ja, alltså, det var så, ja, fan. Det var så mycket. glad och man behövs lite igen och det, man är trött och man är allt på en gång och försöker bli pigg på den här kolan. Ja. Du är inte min fan. Nej, men jag är jätte... ja, så känner jag. Men hörni, ja. Hur beskriver man det som precis har hänt? Magiskt. Kärlek. Om man ska dra med ett ord. Energi, glädje. Dröm. Dröm, ja, det är bra. Dröm. Overkligt. Ja, men det tar det ordet. Ja, men jag tycker dröm är bra också. Så dröm är ju lite overkligt. Annika välja, pick your favorite. Ja, pick your favorite. En overklig dröm helt enkelt. Ja. Ja, där har vi det. Där har vi det. Men det är något smart, Frida. Give it up. En overklig dröm. Ja. Seven ways, and the way I kiss your lips, and the way I kiss.